Jag tror att design är viktigt för oss att anamma som en metodik att utveckla nya produkter vad gäller resturistnäringen. Därför att jag tror att genom att jobba med den typen av system och processer, det kan vi skapa samhörighet. Jag tror också att det kanske är lättare att närma sig vissa komplicerade frågor att utgå från den metodiken än snarare titta på sig själv och utvecklas. Men som med allting annat då, så handlar det framförallt att skapa delaktighet i det här. Och det handlar också om att förstå varför jag ska vara involverad i vissa projekt och varför jag ska utveckla mig själv. Och där tror jag just det här med att ha en approach som utifrån designperspektiv och de metodiker man arbetar där kan lösa många av de utmaningarna och skapa faktiskt en olja systemet lite grann. Så att design, det är viktigt för oss.